Segel upp. Och vinnare då Victoria Holm. Då har vi Victoria på plats tillsammans med hästen Toscana. Vinnare då i den här klassen. Och Toscana, det är ett stort för 2011 efter Camaro M, Varcantino. Jenny Karlsson är det som är uppförare. Ägare är Victoria Holst. Någon fel, tiden 35-63 var...